Tja allihopa och välkomna till en ny video. Hoppas allt är fett bra med er. Ja, själv för mig. Livet leker. Ja, men i alla fall, det är riktigt kul att just du som kollar just nu att du vill droppa in på det här videoklippet. Så om du inte redan prenumererar så får du jättegärna göra det. Och glöm inte att slå på notifikationsklockan när du har gjort det. För annars så kommer du missa en video. Alltså när jag har lagt upp en video, då är det ju lika bra att du har tryckt på klockan. För annars kommer du inte liksom få en notis på din mobilskärm. Och jag tror inte att du vill missa när jag har lagt upp en ny video. Och sen är det också en liten grej som jag vill visa. Som du ser det här. Det är extremt många procent av de som kollar på mina videos att de inte prenumererar på kanalen. Så om de inte gör det, då är de, kan man säga, förlorare. Jag tycker det är jättetråkigt att det känns som att man får värsta dissen av att det är kul att de kollar på videorna, men att de inte prenumererar. Om du är en av dem, då är du en riktig förlorare. Visa nu raka motsatsen, att besegra liksom de här procenten, de här mängder procent som kollar på mina videos men inte prenumererar. Visa nu att du är en trogen prenumerant, så prenumerera på kanalen. Gör liksom det här raka motsatsen, mer än de här 90% är egentligen prenumeranter som kollar på mina videos. Så kommer jag bara smasha sönder prenumerera-knappen. Men i alla fall, det är dags för lite mera nyheter. Och det här är ungefär, kan man säga, en update eller uppföljare av tidigare sådana här nyheter jag har tagit om. Och det handlar såklart om Sveriges älskade och bästa YouTube-par Jocke och Jonna. För nu är det verkligen inte långt kvar. För att det är ju typ i augusti som den här lilla grabben ska ploppa ut. Så ungefär om en månad så är de 4 stycken i Lundellhuset. Och man är fortfarande så himla glad för deras skull av att snart tvåbarnsföräldrar lever så himla lyckligt. Jag tror inte man har sett det de göra sen innan, och man är verkligen så glad för deras skull. Och såklart att Luna Bell ska få en lillebrorsa, det är så underbart. Men i alla fall, det har nu varit lite så här updates om deras graviditet och om barnet och sånt. Och nu handlar det om deras namnval på den här grabben. För jag gick inne på såna här typ Hänt eller Aftonbladet eller Expressen, sådär nöjen och sånt. Och då såg jag nämligen det här. Joakim och Jonna Lundells avslöjande namnvalet till sonen. Joakim och Jonna Lundell väntar sitt andra barn. Ännu har paret inte velat avslöja vad sonen som väntas födas i augusti ska heta. Men nu avslöjade jag flera detaljer kring namnvalet i en exklusiv intervju med Hänt. Jag vann inte slaget, kan man säga i alla fall, säger Joakim. Joakim och Jonna Lundell driver en av Sveriges mest populära YouTube-kanaler. Med det är det inte bara där som följarna har chans att ta en del av uppdateringen om parets liv. De har nämligen sina egna reality-serie Familj Lundell samt serien Spökjakt på Dplay. Inte nog med detta så avslöjade paret det här om veckan att det dessutom blir ännu ett program framöver. Lundellhuset, Sveriges lyxigaste bygge, har premiär den 20 juli och det blir parets tredje serie på Dplay. Det är inte bara en serie som adderas till familjen där. Det väntar dessutom tillökning i antalet familjemedlemmar. Det var i april som paret gick ut med att de väntar barn och att dottern Luna Bell ska bli stora syster. Taktiken för namnvalet. I säsongsavslutningen av familjen Lundell fick tittarna ta del av ögonblicket och Jocke och Jonna får reda på att det ligger en pojke i magen. Trots att könet på bebisen nu är offentliggjort så har paret beslutat sig för att hålla namnvalet hemligt. Följarna har dock spekulerat flitigt om vad namnet kan tänkas bli, och det har funnits några förslag som Jonna tidigare förklarat att det inte kommer bli. I en intervju med Hänt avslöjar nu paret hur tankarna kring namnvalet gått. Jag vann inte slaget, kan man säga i alla fall, säger Joakim Lundell till Hänt. När paret skulle bestämma namn till sitt förstfödda barn hade det en viss taktik, något som inte blev av denna gång. Förra gången gick det till så att Luna Bell var en blandning av namnet som vi ville. Jonna ville Luna och jag ville Bell, så då var det en blandning utav det. Vi drog en lapp, vi började sortera ut topp 3, topp 2 och sen bästa namnet, säger Jocke och fortsätter. Här var det ju mer att det blev ditt namn, för att ditt var något som vi kunde enas om. Jag hade ett namn som var Logan som du inte riktigt nappade på, säger han och tittar på Jonna. Detaljen om sonens namn. Även Jonna hade ett namnförslag som Jocke inte fastnade för, men till slut kunde det enas om sonens namn. Eller var det självklart att det skulle bli från första början, förklarar Joakim. Fast jag tror inte att vi bestämde oss för att det skulle vara just bokstaven L som det började på. Jag tror att det bara blev så, säger Jonna. Även om paret inte är redo att avslöja vad sonen ska få för namn, så erkänner det en viss detalj gällande namnvalet. Det blir alltid rimmiga namn. Jag vet inte hur det blir så. Luna Bell Lundell är liksom lätt att säga. Det rimmar nästan, och även det här namnet rimmar nästan. Jag vet inte
inte om det är undermedvetet eller vad det är, säger Joakim. Ja, där har ni den lilla uppdateringen att det är inte riktigt, kan man säga, officiellt det självaste namnet, men vi vet att nu att det börjar på L, precis som Luna Bell Lundell, så då måste det liksom vara något som rimmar då. Ett killnamn som börjar på L och att det även kan rimma på Lundell. För som ni kanske läste, Jocke kom ju med förslaget Logan, och jag tycker på riktigt att det är ett coolt namn, men det kanske inte är passande här i Sverige. Det är mer sådär typ American style. Jag håller verkligen med, det var ju ett bra förslag, men det kommer ju såklart inte hålla. Men ett killnamn på L som kan rimma med Lundell, det vet jag inte vad de kommer att ta då. Men om de kunde komma överens med att Jonna ville Luna och Jocke ville Bell, och så slog de ihop det så det blev en Luna Bell, då tror jag garanterat att de kommer komma med ett bra förslag på den här grabben också. Så Jocke och Jonna, ännu en gång, om ni kollar på den här videon, mycket stort lycka till, för att snart är ni där. Snart har ni en unge till, och ni kommer att bli mer lyckligare än vad det är just nu. Och Luna Bell, alltså, hon kommer bli en av Sveriges bästa storsyror. Och även vi YouTubers runt omkring, alla vi kollegor och alla vi kompisar till er, vi finns för er hela tiden. Vi backar upp för liksom miljoner procent om att det här kommer gå bra. För du kommer greja den här förlossningen, Jonna. Det är ingen snack om saken. Och sen Jocke, du är ju kung som finns där för henne. Du backar upp för henne hela tiden och finns vid hennes sida hela tiden. Och det här kommer att bli så underbart. Så med det sagt och gjort, det var den lilla, kan man säga, nyhetsuppdateringen här på min kanal. Jag hoppas att du som kollar, att du tyckte om den här. För att det här var liksom en mini-update. Kanske inte så lång, men bara att jag tycker det är kul att lägga upp såna här små nyhetsuppdateringar som handlar om YouTubers. Och jag vill inte ha någonting med hat och sånt att göra. Utan det här är i princip en uppdatering. Och det här är ingen sådär att jag roastar folk eller att jag vill hänga ut om att de är dåliga personer eller någonting. Utan det här är nu något som stod på en annan sida. Så det här är inget påhitt. Utan om det stod så, då får du väl... Jocke och Jonna, då får de i så fall skriva till de som publicerar den här nyheten. Då får i så fall de fixa ut det och inte skylla på mig, för jag har ingenting med det här att göra. Jag vill inte skapa något drama om det här. Så jag tackar dig jättemycket att du ville kolla på den här lilla korta nyhetsuppdateringen. Och som jag sa innan, om du inte prenumererar här på kanalen, så får du jättegärna göra det om du vill ha mer såna här korta nyhetsuppdateringar. Och även bjuda in folk du känner att gruppera er ordentligt och tryck på prenumerera-knappen. För målet med det här att vi ska nå 5000, det är det som är målet 2020. Alltså vi är bara 500 ifrån, så kom igen, det är bara smasha sönder prenumerera-knappen. Sen kan jag även droppa lite kommentarer här nere för vad ni vill kanske tänka er att se för andra, eller om ni vill tipsa för någonting om nyheter. Så det är bara liksom droppa kommentarer här nere för. Och det sista nu i den här videon är att du får jättegärna kolla på den här spellistan, eller så kan du också kolla på det här videoklippet och tumma upp det när du ändå kollar på det. Och ha det bra med dig och ha en riktigt fortsatt grym sommar, så syns vi i nästa video.